stora, stora värld. I denna stora, stora värld finns ett litet land. Finns ett litet land. I detta lilla, lilla land. I detta lilla, lilla land finns en gammal stad. Finns en gammal stad. I denna gamla, gamla stad. I denna gamla, gamla stad finns en lång, lång väg. Finns en lång, lång väg. Vid denna långa, långa väg. Vid denna långa, långa väg finns ett litet hus. Finns ett litet hus som är alldeles fullt av sagor. Här berättar och gestaltar vi folksagor, så som människor har gjort i olika kulturer sedan urminnes tider. Folksagorna, ett kulturarv om kampen mellan det onda och det goda, mellan manligt och kvinnligt. De handlar om de stora livsfrågorna och om vårt ständiga sökande efter grunden till vår existens. Det var en gång en tjuvskytt som hette Janni. Han strövade omkring i skogarna. Och en dag mötte han den röde riddaren. Och den röde riddaren fick syn på jägar Janni och sa: du ska bli min tjänare. Du ska vakta mina skogar. Och här ska du få din lön. Och så kastade han en börs med 3 silvermynt till jägar Janni. Och sa: så länge du aldrig använder alla mynten samtidigt, så länge kommer du alltid att ha 3 mynt i din börs. Och så försvann den röde riddaren. Jägare Janni, han skyndade till första bästa värdshus, beställde in mat och dryck för 2 silvermynt och åt och drack. Och när han hade betalt så tittade han i börsen. Och där låg det åter 3 silvermynt. Så började jägare Janni vakta den röde riddarens skogar. Han strövade omkring om dagarna. Han gick så långt han kunde åt ena hållet och så långt han kunde åt andra hållet. Men hur han än gick så mötte han aldrig en enda levande människa. Och en dag så kom han till en plats i skogen där träden växte alldeles höga och raka och bildade som en gata genom skogen. Och där började jägare Janni gå. Och han gick och han gick. Och han gick, och längre bort kom han. Tills hans väg plötsligt stoppades av en stor, hög järngrind. Och jägare Janni, han bankade på grinden. Och då öppnade sig grinden av sig själv. Och jägare Janni kom in i en trädgård som var så vacker att han aldrig hade sett något så vackert förut. All världens fåglar sjöng i trädgården. Blommor blommade överallt. Och jägare Janni, han gick längre och längre och längre in i trädgården. Och där, längst in i trädgården, låg ett slott. Ett vackert slott. Alldeles övervuxet av rosor. Och jägare Janni började gå runt slottet. Men slottet verkar alldeles tomt. Han knackade på dörren. Ingen svarade. Han kände på dörren. Och den gled upp. Och jägare Janni kom rakt in i slottets kök. Och där, det var fortfarande inte en människa. Men på spisen brann en eld. Och över elden hängde ett spett. Och på spettet en stek. Och det doftade så härligt av den här steken. Och på bordet var det framdukat. Så jägare Janni,
Han tog en tallrik, tog sig mat, hällde upp vin, åt och drack. Och när han hade ätit färdigt och kände sig riktigt mätt och belåten, då fick han plötsligt syn på någonting. Längst bort ifrån i köket kom det plötsligt emot honom en hand. En hand som svävar fritt i luften. Och handen, den kommer närmare och närmare. Den liksom vinkar åt jägare Janne och följer efter. Och jägare Janne, han reser sig, följer efter handen. Och handen svävar bort till en dörr. Öppnar dörren, kommer ut i en korridor, glider upp för en trappa och in i ett rum på första våningen. Jägare Janne följer efter. Och handen har nu gått fram till en stor säng. Där lyfter handen på täcket, tecknar åt jägare Janne att krypa ner och lägga sig. Och jägare Janne vågar inte annat. Han kryper ner och tänker, komma vad som komma vill. Och drar täcket över sig. Och handen, den försvinner. Och jägare Janne, han somnar. Sagorna har följt oss genom årtusenden via den muntliga berättartraditionen. Och det finns sagor som man har hittat nedtecknade som är så gamla som 3000 år. Och där har man bland annat hittat på en papyrusrulle i Egypten en berättelse som handlar om två bröder. Samma berättelse finns hos bröderna Grimm, då kallas den de bägge bröderna. Och i en svensk nedteckning kallas den Silvervit och Lillvacker. Långt inne i en stor mörk skepnad låg ett gammalt torn. I det här tornet så bodde en drottning med sina två söner. Den ena hette Silvervit och den andra han hette Lillvacker. De var tvillingar och lika varandra som bär. Ingen kunde se skillnad på dem. De växte upp och blev större och starkare. De lärde sig skjuta bättre än några andra prinsar i världen. De lärde sig rida, de lärde sig simma, de lärde sig kasta spjut. En dag var de stora och då gick de in till sin mor och sa: nu vill vi be oss ut på äventyr. Då svarade drottningen: ni är fria som fåglar att gå var ni vill och när ni vill. Men innan ni ger av så ska ni få varsin gåva av mig. Så plockade drottningen fram en pilbåge med pilar som hon gav till Lillvacker. Så plockade hon fram ett spjut som hon gav till Silvervit. Och tillsammans med sina gåvor begav sig de båda prinsarna ut i vida världen. Det är kallt och mörkt här i skogen. Vilka ljud, men det är bra att man är två då. Lillvacker, var är du? Alltså, lillbrorsan. Ja, plocka fram matsäcken nu för jag är hungrig. Den har jag glömt. Har du glömt matsäcken? Ja, då blev det ingenting. Men jag har en jättebra idé. Ja? Om jag använder min pilbåge, så använder du ditt spjut så ger du oss av ut i skogen och jagar mat. Fint! Men då måste vi gå in i skogen. Du får gå först. Kan inte du gå först? Vi går tillsammans. Så kom det sig att de båda prinsarna fick en björnunge, en vargunge och en rävunge var. Och tillsammans med djuren fortsatte de genom skogen. Silvervit, jag tror att vi har kommit fram till en skiljeväg. Det betyder att vi måste gå åt varsitt håll. Du är äldst och alltid vetat bäst. Men hur ska jag nu veta hur det går för dig här i världen? Var inte orolig, Lillvacker. Ser du trädet här? Ser du kniven? Nu sticker jag den här i stammen. Om du vill veta hur det går för mig här i världen så ska du varje dag gå till trädet och titta på kniven.
När den är rostig, då är jag i nöd. Och när den är blodig, då är jag död. Och då, lillvacker, då räknar jag med att du hämnas min död. Uppställning för trohet, Eden! Då hoppas vi på. Ska de rösta? Vi hänger tillsammans. Vi ska bli varje annan. Hur kort kan man säga? Ja, det blev lite bara fint. Ja. Vad är det, Kalle? Är det någon där inne i lådan? Vänta lite så ska vi se. Ja. Det är bara att komma ut. Ja då, Katte, vi vet att det är någon i lådan. Vi får titta efter. Amen. Det är han som har varit, han har redan gått. Lämnat stövlarna. Det kan man ha så här på händerna för ifall man skulle falla. Så helt enkelt. Det är bra. Då kan jag ju ha de här stövlarna. Hittar du en hall? Nu fick jag en idé, Katte. Nu vet jag vad jag ska göra. Fram med tassarna. Det är fel tassar, de baktassarna. Så ja, så tar vi en där, så tar vi en där. En mästerkatt! Nej, det är inte... Katten, du måste upp och stå på stövlarna. När du har stövlar på dig så ska du gå så där och så upp. Så där. Får jag presentera min... Nej, jag tror jag får ta musik till, Katten. Då ska det nu kunna gå. Om du börjar där sådär. När man ska lära sig att gå, fast man knappast ens kan stå, ska det nog kunna gå ändå. För hon kan ju stå på tå. Och hon kan göra vad hon vill. Och lite mer till. Hon går i stövlar och har hatt. Det är min egen mästerkatt. Sagorna berättar för oss om de faror och de svårigheter som vi kommer råka ut för i våra liv. Vi kommer alltid att möta både ont och gott. Och hur mycket vi än försöker så kan vi aldrig slippa undan det svåra och ondskan. Och försöker vi tränga undan ondskan någonstans, då kommer den att bara dyka upp på ett annat ställe. Så vad vi måste lära oss, det är hur vi förhåller oss till de olika krafter vi möter. Och hur vi lär oss att navigera på livets hav utan att gå på blindskären. Det var någonting där inne i rummet. Det var inte tolvslagen som hade väckt honom, utan någonting annat. Försiktigt, försiktigt kikade jägare Janne över täckkanten. Och så fick han syn på det. Tre stora monster satt vid bordet och spelade kort. Och jägare Janne, han kröp ner igen under täcket. Men i samma stund hör han hur ett av monstren börjar snuffa och lukta. Jag känner lukt av människa. Jägare Janne gjorde sig så liten han någonsin kunde. Och det andra monstret sa, här. Här finns ingen människa. Sätt igång och spela. Men det första monstret gav sig inte. Men jag kände att det luktar människa. Alldeles bestämt. Människa. Och så reste sig monstret och började leta i rummet. Och det dröjde inte länge. Förrän det kom fram till sängen, lyfte på täcket, fick tag på jägare Janni och lyfte upp honom. Vad var det jag sa monstret? Här ligger en liten människa. Ja, sa de andra monstren.
Han ser god ut. Och så tog de jägare Janne och stekte honom över elden och åt upp honom. När de hade gjort det, då gav de sig av därifrån. Och innan solen gick upp så öppnades dörren till rummet av en hand. Och nu satt handen fast på en arm och handen började leta i rummet. Den letade i sängen, den letade på golvet, under bordet. Överallt letade handen tills den äntligen hittade vad den sökte. En benbit, en liten bit av jägare Jannis lillfinger. Och då tog handen lite salva ur en burk och började gnida jägare Jannis benbit. Och den gned och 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 gned. Tills hela jägare Janni återstod där livslevande. Då tecknade handen som nu satt fast på en arm och jägare Janni och följa med. Och i köket blev han bjuden på frukost. Och så gick hela den dagen. Men på kvällen så kom åter handen som satt fast på en arm och kallade till sig jägare Janni och förde honom återigen upp i rummet på första våningen. Förde honom fram till sängen, lyfte på täcket och tecknade åt honom att krypa ner och lägga sig. Och jägare Janni vågade inte annat än att lyda. Han kröp ner i sängen och den här natten fasade han bara för vad som skulle komma och somnade inte. Sagan har en helande förmåga. När vi lyssnar till någon som berättar en saga, då gör vi oss hela tiden egna inre bilder. Och i de här bilderna så blandar vi vår fantasi med minnesbilder ur vår egen erfarenhet. Och sammanlänkar det med de symboler och arketyper som finns i sagorna. Och på det viset så kan vi bearbeta svåra upplevelser och känslor som vi bär med oss. Och sagorna är gränslösa. Det finns ingen hejd på hur ond de onda figurerna är i en saga. Och det finns ingen hejd på hur farlig en drake kan vara i en saga. Men hur farlig den här draken än är, så vet vi när vi lyssnar till sagan att han är inte oövervinnerlig. För även om han har 7 huvuden och sprutar eld, så kommer den där lilla pojken som står där alldeles ensam att besegra draken. Tycker jag inte att jag känner lukt av människa? Där var de igen. Det var ett förskräckligt tjat om människolukt. Det måste väl vara den där som vi har gjort oss av med. Men jag känner att han är här. Och direkt till sängen, undan med täcket och upp med jägare Janni. Och den här natten var monstren inte glada för att hitta honom. Hur har han tagit sig hit igen? Nu ska vi göra slut på honom en gång för alla. Och så tog de jägare Janni, stoppade honom i en gryta och kokade honom. Och när de hade kokt honom, då hackade de honom i små bitar. Och så gjorde de paté av honom. Och när patén var klar så åt de upp den. De åt upp vartendaste dugg. De till och med slickade skålen. Och när de hade gjort det, då gick de därifrån. Men innan solen gick upp så öppnades dörren av en hand som fått en kropp och som nu också fått ett huvud. Och kvinnan som kom in i rummet, hon började leta. Hon sökte och sökte. Hon letade på golvet, hon letade i sängen, hon letade under bordet, under stolarna. Hon genomsökte hela golvet, överallt, utan att finna någonting. Hon var precis på väg att gå därifrån. När hon i en golvspringa hittade det hon sökte. En liten bit av jägare Jannis lillfinger, nagel. Och den lilla nagelbiten, den tog hon och polerade den med sin salva. Och hon polerade och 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 polerade.
tills jägare Janni återstod där livslevande. Du har räddat mig, sa kvinnan. Du har löst mig ur förtrollningen. Och nu vill jag att du stannar här och gifter dig med mig. Det var en gång en rik och mäktig konung som ofta låg ute på det stora havet med sina många krigsskepp. En dag när kungen befann sig mitt ute på havet stannade plötsligt skeppet och kom varken fram eller tillbaka. Och i skydd utav nattens mörker ledde de ut hästen på borggården. Och för att den skulle gå riktigt, riktigt tyst så satte de skydd under hästens hova. Men så fort de kom ut på den sköna gröna ängen satte de fart. Rid! Allt vad du orkar, allt vad du kan! Gnistorna flöt mot hästens hova. Vattnet forsade fram mellan dem. Kläderna rev till trasor. Rid! Men när var på havsfruns gård gick havsfrun och väntade. Något mycket otrevligt har hänt. Prinsen och sin gora har rymt. Men de ska inte hinna långt på sin väg mot friheten. Jag kallar på min dräng. Knut! Knut, min dräng! Kom hit en sväng! Ja. Du ska fånga in rymlingarna. Har du rymt? Du ska få ta min förtrollade bock som tar 7 mil i klivet. Jag tar bocken? Det var ju roligt. Roligt? Vi ska inte ha roligt. Du ska fånga in allt du ser på vägen. Allt stort och allt smått. Förstått? Ja. Så rida! Ja. Din potatispåse! Under tiden red prinsen och sin gora vidare för havets botten. Allt vad de orkade, allt vad de kunde. Blodet rann längs hästens sidor. Jag hörde donar och brusar i marken. Jag hör också någonting, Singora. Det är havsfrun som har skickat bocken efter oss. Med Knut. Vad ska vi ta oss till? Trolldom är det enda som hjälper nu. Imsel i vimsel i dig om och mig om. Häxel i lur om. Råttel i bliv om. Titta! Titta där uppe! Där! Titta där tog Knut! Följt! Han känner dig igen oss! Inte alls! Titta nu rydar han brott igen! Hej då, Knut! Hej då! Och så red prinsen och sin gora vidare igen på havets botten. Allt vad de orkade, allt vad de kunde. Rid! Men när var på havsfruns gård gick havsfrun och väntade. Nu kommer han snart, Knut. Och lägger upp dem framför mig. En här. Och en. Ja, Knut. Ja. Vad är det då? Titta på mig. Ja. Titta någonting där. Ja. Nej. Ingenting. Jag tar åtta. Ja, men du skulle inte ha tagit här. Jag tar åtta. Va? Du har tagit dem. Jag fick nästan ögat. Skulle du ha tagit? Du, din grisstekta svampkotlett. Nu rider du iväg igen och fångar in allt du ser, förstått? A-L-L-T, ris! Nu är tiden, red prinsen och sin gora vidare igen på havets botten. Allt vad de åkade, allt vad de kunde. Kläderna hängde i trasor. Jag hörde donar och brusar i marken igen. Är det han igen? Ja, magi. Imsel i vimsel i dig om och mig om, häxel i lur om, träd i liv om. Titta där. Där nere står Knut. Och titta i marken. Ska jag låta en gren falla på hans huvud? Nej, jag gör inte det just nu. Nej. Jag har ju bara 2. Se! Nu rider han bort igen.
Adjö, Knut. Och så red prinsen och sin gora vidare där igen på havsbotten. Allt vad de åkade, allt vad de kunde. Rid! Men det var på havsfruns gård, gick havsfrun och väntade. Nu! Den här gången kommer han. Och lägger upp dem. Jag tittade för mig, men jag kunde inte hitta någonting. Det var ingenting. Nej. Ingenting? Jag på träd, men det är sklöjdat här. Inte på träd. Ett på träd. Ett på träd. Vad skulle du ha tagit dem? Ja, det skulle vi ha tagit dem. Du! Nu rider du iväg igen och fångar in allt, förstått! Men under tiden red prinsen och sin gora vidare på havsbotten. Allt vad de åkade, allt vad de kunde! Gud, hon har bunsar i marken! Vad är det för någonting? Bocken! Magi! Inselig, inselig dig om mig, om häxel i lur, om fågel i bliv, om... Idag, när all världens problem blir synliggjorda inne i våra vardagsrum, så kan det vara lätt att gripas av vanmakt. Vad kan vi göra mot allt det här svåra? Och då kan vi få både tröst och mod från våra sagor. För vi kan minnas hur Hans och Greta gick vilse i skogen, hur brödbitarna som skulle visa dem vägen hem plötsligt var uppätna. Men att då, när det var som allra mörkast, då kom det en vit fågel och så hittade de ut. Eller kvinnan i Prins Hatt under jorden som kommer till en bergvägg som är alldeles slät och omöjlig att gå upp för. Men då dyker upp någon som hon har hjälpt tidigare med ett par skor med gripklor som gör att hon kan klättra upp för väggen och så gå vidare. Och så den här alldeles betydelselösa lilla fisken som ligger vid sidan av vägen och som pojken hjälper tillbaka ner i vattnet. När pojken sen står inför sitt svåraste uppdrag, då dyker den lilla fisken upp med sitt huvud ur vattnet och säger: vad kan jag hjälpa dig med? Jag tror inte att våra sagor leder till verklighetsflykt, utan jag tror att de ger oss kraft och mod att kämpa för det ljusa i tillvaron, fastän att mörkret tornar upp sig omkring oss. Jag tror att vi behöver sagorna för att få kraft och mod och kämpa så att vi en dag får en bättre värld än den vi har idag.